Välkomna till Hede kyrka denna vackra sommardag. Hede, gamla kyrka med byggåret 1727, behövde rivas när den nya kyrkan skulle uppföras 1887. Den invigdes den första söndagen i advent 1887. Och den är byggd av stående plank. Det är därför det drar ganska mycket i den. Inom det är en korsvirkeskyrka, eller korsform på kyrkan, och den är gjord av trä. Det är mycket av det gamla som var i gamla kyrkan är kvar. Dopfunten av täljsten är den sedan 1100-talet. Och den flyttades över, likaså altartavlan, den är, och altarbordet. Altartavlan är byggd av, eller målad av Jonas Sahlstedt från Uddevalla år 1775. Altarbordet, det är kvar sedan det gamla också, lite skevt men ändå under kontroll. Predikstolen med balakinen och den duvan är också sin gamla kyrkan. Apostlabilderna som sitter på läktarbarriären, de låg under trossbottnen i gamla kyrkan och hittades och behövde renoveras innan de kom upp. De satt först på koröggen men flyttade sedan till läktarbarriären. Madonna-bilden är från 1300-talet och gjord av ek. Den nya orgeln i kyrkan, den fick vi till 100-årsjubileet. Den gamla orgeln stod förut på läktaren, men där är bara skalet kvar. Orgeln var byggd på Västbo orgelbyggeri. Kyrkan renoverades till 100-årsjubileet både utvändigt och invändigt. Där i och med att orgeln flyttades ned så
försvann en del bänkar där. Det var lika många bänkar på den sidan som på andra förut. Det gamla golvuret som står i kyrkan, det är skänkt av Röing från Brattens gård. 1911. De kulörta kyrkfönstren som är på vardera sidan är skänkta av Amanda Hansson från Askeslätt. Och är, där är bilder från Bibeln och apostlarna. Sen har vi i kyrktornet har vi två kyrkklockor. En stor och en mindre. Men den, från början fick det ju dras med rep, men 1945 blev det elektrifierat, så då fick de hjälp till att gå. De behövde inte dra manuellt. Ja, sen finns det ju den gamla kistan finns kvar som var. Och den, från början så gömdes den, eller när den inte användes så stod den bak altaret med ingång ifrån, ja, det måste ju vara ifrån sakristian. Det finns ju i sakristian hänger det också bilder på gamla präster. Det är nog Lundin och Dahl och gamla Redin. Ljusbäraren är ju nyare. Det är den. Och sen har vi ju en fin brudkrona. Det har vi som är gjord av Evert Lindberg. Och den får ju lånas ut för den som vill ha den. Eller ja, när de ska gifta sig. Det är väl inte så ofta nu. Det är kyrkbröllop, men ibland händer det. Den finns i alla fall. Vi ber. Gud, du som skapat hela vår fantastiska värld. Tack för Munkedals pastorat. Tack för Hederskyrka. Vi ber för alla som bor och verkar i vårt pastorat. Och särskilt för människorna runt omkring i den här bygden. Vi tänder ett ljus för oss alla och låter det brinna med din kärleksfulla låga. Som en påminnelse om att Jesus Kristus är världens ljus. Vi ber också för alla som är sjuka och svaga. Kom Herre med din helande kraft till dem. Vi ber för alla som inte får uttrycka sin tro med frimodighet. Var nära dem. Vi ber för alla som behöver lite extra omsorg. Kom med din närhet och styrka. Tack Gud. För att vi får lämna allt till dig att älska och värna. I Faderns, Sonens och den heliga Andens namn. Amen.